Ja, då ska vi byta batteri här. Jag har tagit ur nyckeln. Där ska man vänta 5 minuter efter man tagit ut den. Innan man börjar lossa på batteriet, eftersom det ska sparas en massa uppgifter i bilens datorer. Jag lämnade förardörren lite öppen så att inte bilen låser sig. När jag ska dit batteriet igen så ska man vrida nyckeln till andra tändningsläget. För att annars, när man sätter dit batteriet och man har väldigt otur, så kan airbagen lösa ut. Och därför så vill man inte slå på tändningen när man sitter i förarsätet, utan det gör man redan innan man sätter dit batteriet. Jag börjar med att ta bort kåpan här som sitter över batteriet. Och den har en infästning på lite grann på båda sidor här. Så man kan ta tag i mitten här i hålet över pluspolen här. Och sen rycker man upp den bara. Den sitter fast i 2 stycken sådana här utstick som ska i här borta. Och sen sitter den med de här klipsarna, vad man ska kalla det. Nu så har jag även lite öppningsbara buntband. Står öppningsbara. Då kan man spänna upp plus och minus kablaget så att det inte lägger sig mot batteriet igen. Vilket det har en tendens att vilja göra. Sen har jag även införskaffat ett par skyddsglasögon. Kan vara bra för säkerhets skull. De här funkar även utan på vanliga glasögon, så det är väldigt smidigt. Sen har jag ett spärrhandtag så här. Det jag föredrar istället för skiftnyckel eller liknande. Eftersom man vill inte kortsluta någon av polerna. Eller egentligen det är pluspoler man inte vill kortsluta mot karossen när man har minuspolen på. Det är både gummi i änden och sen är det lite distans här så att man kommer en bit ifrån så man inte kortsluter. Inte kommer mot någon del av bilen av misstag. Vi börjar på minuspolen här borta. Lossa lite på den. Se här, jag har inte lossat helt. Vi vill att den här grejen ska hänga kvar. Vi kan lossa på den här kabeln först kanske. Så. Och kanske är lite mer medgörlig. Vi får se. Sådär. Det gick ju bättre. Nu får bara lyfta upp. Sen så vill vi inte vara emot några polerna här. Så tar jag några sådana här buntband. Fäster vi den här. Sådär. Och ja, vi kör igång här. Nu ska vi lossa på den. Det blir motors. Tar inte för många varv där. Lite lagom. Ska vi se. Fast sträcktan sitter då. Ja, det gick ju fint. Jag tror jag gör en ögla runt den där först. Och sen tar vi till. Då tycker jag vi lossar på den här igen. Det är lite smidigt att lossa på den. Och bara trycka här på en plastbit. Och sen tar vi kabeln och försöker få bort häråt på något sätt då. Så. Vi tar runt den där först då. Nu ska vi loss igen då. Då får vi se hur man gör det också här i videon. Då tog jag loss den här och sätter fäste på den sidan. Så tar vi andra sidan. Och sen så sitter den fast lite grann i fästet här nere då. Då tar vi en mejsel här då. Sticker vi mellan den här nere. Försöker få loss. Så. Det var klämman loss. Så okej, vi tar bort den här igen då. Vi får göra lite dubbelarbete här.
Så, koppla ur den. Från lite innanför där och innanför där så gick den enklare att få ut. Så här ser då koppan ut. Ska jag se här så att jag filmar någonting. Här är ju då det fästet. Jag har sett på en annan video att det finns något fäste för någon kabel också. Men det är bara att böja upp. Här är en klack då som går i där borta. Här borta. Och sen är det något spår här. Som går i på högra sidan. Där borta. Den här grejen som den får man ta loss med en mejsel. Från sidan går det att böja lite grann. Och den ska ju sitta här nere då. Ja, den spänner där nere mot själva bottenplattan under batteriet. En liten utböjning här som är över den här skruven då, som sitter här. Eller mötten egentligen. Som sitter på en skruv. Och den här kåpan gör ju att man inte kommer åt den där skruven så lätt. Och här sitter alltså ett stag och så sitter det en mötter på en skruv här och en mötter på en skruv här nere. Så de två mötterna på skruvarna måste jag lossa på nu för att få loss bygeln och få loss batteriet. Sen det batteriet som jag har här, det är ju inte underhållsfritt. Det är ju det går ju att skruva upp några lock där. Medan det nya batteriet är underhållsfritt. Och det här är 520 ampere. Men då är ersatt nu med 590 ampere startström på det nya batteriet. Det här hade väl gått ur produktion och ersatts. Och det är ett Volvo-batteri som sitter i ett original och ett Volvo-batteri original som jag har köpt som ersättningsbatteri. Det är nummer 10 här på hylsa som man använder både till batteripolerna och till de här bultarna på bygeln. Jag ska lite grann på den. Så måste jag lite grann på den här. Jag kan ta bort handtaget. Kör med bara den här så kan jag vrida med handkraft istället. Så kan jag vrida hela varv. Det är lite enklare. Det är fördelaktigt att vara i ett garage som är nu. Även om man tänker att det går snabbt att bara ta loss och slänga dit så tar det en liten stund. Så man vill inte gärna stå ute i regn. Sen när man ska göra det första gången så är det alltid saker som krånglar med allt som man ska göra. Så. Och sen är man lite osäker också. Det är skönt att ha tid på sig att stå inomhus. Det behöver inte vara någon värme riktigt. Här är ju ett kallgarage med dörren öppen. Eller porten öppen. Just nu i alla fall. Det går ju att stänga om man vill. Men ja, det är inte så kallt. Man blir varm när man rör på sig. Sen om man vill ha lite värme då kan man alltid sätta igång en bygglampa bakom ryggen eller något. Då blir man varm och får bra belysning samtidigt. Nu tar vi bort den här bygeln utan att kortsluta polerna. Och den bygeln ser ut så här då. Den här biten den går ju ner vid sidan av batteriet. Ner här till bulten där nere. Medan den här sidan som inte går ner så mycket går till bulten här på sidan av batteriet. Och sen ska den här bygeln då ligga över batteriet. Och det kan man ju se här på batteriet vart den har legat förut. Det ser lite rostigt ut där. Så den har ju inte legat på mitten förut. Utan den har legat här på sidan lite. Men den har ju ändå legat över det här handtaget. Så att man vill ha fällt ner handtagen först innan man sätter dit bygeln. Ja, då är ju batteriet löst. Så då ska vi kunna ta loss det här. Så det enda man vill se till då är att inte kortsluta polerna mot någonting.
Så jag försöker hålla undan de här kablagen så gott det går. Nu väger ju batteriet en del. Jag kommer inte ihåg vad jag vägde, men det var nog över 20 kilo tror jag. Så man vill gärna stå på bra ställe. Jag kan ta lite extra bortåt här. Och här är ju pluspolen ifrån så att det ska gå att dra batteriet ganska rakt upp. Så vi testar det. Tar vi här. Sådär. Jag hade väl höger hand förut tror jag, så jag tar det igen. Nu ska vi ner den här. Så. Då sitter det ju rätt bra redan när det inte är fastspänt. Då fäller vi ner de här handtagen. Och så tar vi fram bygeln. Så, då ska vi dit den här bygeln då. Börja med den här änden som ska ner på den här sidan då. Så då ska vi se här, då stoppar vi dit den. Där och där. Sen ska vi se om den går. Det känns ju som den inte riktigt klämmer åt när den är längst ner. Eller? Hur är den? För nu har jag den i bott på båda ställena. Jag sätter dit en sån här. Ja, vi lägger 2 stycken. Och ja, vi drar åt lite på varje. Den här lite grann. Den här lite. Då har jag precis satt fast klämman. Och jag la ju under 2 stycken så här. Ja, vad kan det vara? Det kanske blir 7 mm sammanlagt eller någonting. Så att batteriet sitter ordentligt här. Så det går inte att rubba på. Innan gick det att röra lite fram och bak så liksom. Sen är inte den här bulten helt iskruvad heller, utan det är bara att skruva i den 1/2 centimeter till. Men nu när de ligger, de här träskivor eller vad det är för någonting, ligger under där, så går det inte att skruva den längre ner, för då får man ta i ganska hårt. Utan jag vill inte att någonting ska gå sönder, det sitter ju bara i plast, så jag vill inte ta i för mycket. Det är bara lite damm, det skiter vi. Nu ska vi se här. Nu har vi jag tar den så långt in som möjligt här mot batteriet, för då går det lätt att få ner den här främre kåpdelen. Och sen så drar vi framåt den. Och nu ser den ju lös här. Då kan vi placera den på plats. Sticker under här borta först. Sen så sticker vi den här. Och sen ska så passar vi in klackarna här nere. Och när allting känns som det är på plats. Det sitter fast överallt. Så är det bara den här klämman på framsidan kvar. Som vi ska ta nyckeln. Här. Och så sätter vi den på läge 2 i tändningen. Då är det bra att man har upplåst bilen här. Så kommer vi in i bildörren. Och så sätter vi i nyckeln. Bilen till läge 2. Nu ska vi då lägga på de här batteripolerna. Då börjar vi med att trassla ut dem lite här så att de ligger på rätt sida om varandra. Vi kan lossa lite på den där. Så tar vi dem på rätt sida om plussen. Det finns ett spår här längst bort på kåpan. Jag vet inte om jag visade det här förut, men där kan man ju lägga den här minuspolen fördelaktigt. Och så ska vi ha den bakom plussen här. Nu ska vi sätta dit pluspolen. Vi tar bort hatten här på plussen.
fram med verktyget. Sen ska den ju nå perfekt här om vi har fått batteriet på rätt plats. Jag kör lite papper här i mitten. Försöker få bort lite så här svart. Och nu är jag smörja eller något. Så att det inte ska läggas emellan och bli dålig kontakt. Ja. Nu sätter vi dit helt enkelt. Så. På med den. Och trycker på den i botten. Sen drar vi lite lagom här. Det får inte vara för löst. För att det får ju inte vara någon glapp. Det blir dålig anslutning. Man ska inte dra så här. Om man inte kan rubba den så är det nog ganska bra, tror jag. Så är det nog lagom. Så vi inte får det här inuti där. Det är inte jättebra alltså. Jag ska se här. Nu vill jag ju under den där bygeln. Det borde ju gå, tycker jag. Väl. Kanske får lossa lite där borta. Den där. På plats. Under där, över där, så. Den ska vi ha där. Då sätter vi nyckeln, läge 2. Den där ligger inte emot polen. Och så sätter jag på den nyckeln för att träffa lättare. Då lägger vi emot den. Det här blixtrar lite grann, men det är ingen fara. Det gick bra. Ska vi se här. Nu ligger han under där. Ligger fint. Det piper lite grann här, men det brukar jag nog göra. Och den där ligger väl rätt bra också. Den sladden. Då drar vi åt det här då. Kabeln ligger ganska bra här. Den ligger i sin fåra. Inte kortsluta något. Ja. Nu drar vi åt. Jag har fått den längst ner där, tror jag. Jag har fått en bit ner så att jag ska hålla. Och nu drar vi åt lite lagom. Då kan vi ju stänga av tändningen. Lyckan. Tar vi den möttern. Den andra möttern har ju inte lossat på, så det ska inte vara ett problem. Nu ska vi på locket. Och då sätter vi det. Sätter vi de där piggarna där inne. Och sen ner tunnlar lite slangar här. Och sen